du tänker nu blicken upp så du inte far iväg. Ja, det. Jag har inte varit med många gånger när man var tidigt. Gör det där. In i bänken. Bra, lugna. Bra, Lina. Lugn. Så. 1, 2, 3. Bra. Sträck upp det. 1, 2, 3. Fint, Lina. Bra. Hitta du ska nu. Och lite mjuk i bettet. Och med. Ja, fint. Ja, det är rätt. Du vet om till där uppe. Du lugnar ner dig lite som är som bra. Ja, Lina. Bra. Tänk på att det inte går för fort nu. Bra. Vad gör du? Passar du rätt galopp? Det var ju fel galopp. Jag vet inte, så då blir det kill. Just det, 4 galoppsprång först nu. 1, 2. Vad gör du nu då? Det blev jättebra bara. Du sträcker upp dig. Så, nu tar vi av Mattias då. Ja, det är lite mer klös i den här filmen då. Ja, lite lugnt in där nu. Börja killa lite i tygen. Fint. Vänta för lite, vet inte. Det vet du. Där missar du styrningen nu. En gång till, Tina. Det är inte lätt med ny häst. Man vet inte riktigt. Där